Okej, dags att starta. Så jag har skrivit några anteckningar här från påminnelse om huvudmålet med veckan. Så adekvat notation för matematiska begrepp. Och i det här, just den här veckan då, är det huvudsakligen logik. Och att kunna genomföra lite olika bevis. Och veta vad de betyder, de olika sakerna man gör i bevisen. Och så påminner sig då att det vi tittade på förra föreläsningen i tisdags var det dels satslogik, både lite grann allmänt syntaxträd och sånt, och så implementation av det som en syntaxträd och en evaluator som översatte det till true eller false i slutändan. Och genom det då en del Haskell, det här med ett till exempel på rekursiva funktioner och lite typdriven utveckling och högre ordningens funktioner. Och sen gick vi vidare till första ordningens logik, där vi då inte kan skriva en interpretator eller översättare. Vi kan inte räkna ut sanningsvärdet på ett första ordningens logik uttryck generellt sett. Eftersom det finns de här kvantifierarna, som kvantorerna, som går över alla värden i en potentiellt oändlig mängd. Så att vi kan bara bevisa vissa saker, men inte allting. Och sen avslutar det med lite grann om mängdlära, så att vi ska ha liksom terminologin klart för assignment 1, lab 1. Men idag så blir det mer om bevis. Jag tänkte göra några exempel på tavlan och sen göra lite förstaordningslogik, egentligen satslogik, bevis med hjälp av Haskells typsystem som bevischeckare. Men den koden kommer lite senare. Så, det vi på något sätt slutade med på logiksidan förra föreläsningen var att vi kunde uttrycka saker som lät lite mer matematiska, som att för varje primtal så finns det ett större primtal och sådana saker. Och då tänkte jag ta ett bevis som ni antagligen har sett någon gång förut och säga, beskriva det. Det är att roten ur 2 är i, så det är väldigt kort uttryck, men om man vill översätta det, om man vill kunna bevisa det, så måste man ju uttrycka det lite mer formellt. För det första, redan här så har vi någonting som vi kanske inte riktigt nödvändigtvis vet vad det betyder. Så vad är specifikationen eller definitionen av roten ur 2? Någon som har något förslag där? Ja? Någonting i kvadrat blir 2. Ja, så vi kan säga, om vi kallar det här talet för r, så ska det ha egenskapen att r i kvadrat är lika med 2. Och om ni minns det jag sa som exempel förra veckan, så är det viktigt här vilka typer vi håller på med. Vilken typ har R? Och vilken typ har R-kvadrat? Och roten ur 2 och så vidare. Vad är det vi måste arbeta för att det ska fungera det här? Det måste. Vi behöver välja i alla fall vad vi ska. Det här är ett typiskt exempel på att matematiktexter så är de ofta implicit. De skriver inte ut exakt vilken typ det handlar om. Så vi vet att eftersom uttrycket pratar om irrationella tal, alltså tal som inte är rationella, så är det rimligt att tro att vi behöver ha en mängd som är större än de rationella talen. Så vi behöver någon mängd som innehåller Q. Men som innehåller åtminstone roten ur 2 också. Så att jag föreslår att vi testar våra reella tal. Och vi kan också, om vi vill ha en unik lösning till den här ekvationen, säga positiva reella tal. Annars har vi ju 2 möjliga lösningar, plus roten ur 2 och minus roten ur 2. Men för att vara entydiga så kan jag säga att okej, vi vill ha en lösning till ekvationen r kvadrat lika med 2 för r av typen R plus.
Okej, okay, då har vi liksom, det har kommit två symboler fram här. Sen är frågan vad ja, är, det är väl typ, det ordet kan gått att fråga vad det betyder. Sen irrationellt, vad betyder det egentligen? Ja, irra är någon slags prefix här för att säga något. Så att jag skulle säga att den här biten är något R av R. Alltså vi kan ha parenteser om vi vill. Där R är ett predikat som uttrycker en egenskap hos vissa reella tal. Att det, just det reella talet faktiskt ingår i delmängden av de reella talen som också är rationella tal. Så det här uttrycket kan förkortas till om vi ser att R kvadrat är lika med 2 och inte rationell R. Men då är frågan, vad betyder, hur definierar vi predikatet rationell? Så om vi, här har vi icke-rationell R, men jag säger R av X. Jag vill definiera, jag vill skriva ett första ordningens logikuttryck som är sant ifall X är ett rationellt tal. Har du något förslag? Ja. Det går att skriva som två heltal delat med varandra. Ja, vi ser så här då. Det ska existera ett A och det ska existera ett B. Och så var det så någonting i stil med att A delat med B är lika med R. Eller sorry, det var X vi hade där. Ja, och vi behöver inte använda division. Om vi inte vill trassla in oss där, utan det räcker med multiplikation. Eftersom det här A och B är ju heltal, så att vi kan hålla oss till heltal. Ifall vi multiplicerar upp B på den andra sidan. Det ska existera ett A och ett B så att A är lika med X gånger B. Och sen, ungefär som jag sa förut, för att inte vi ska ha en massa olika rötter av två, så kan vi här också lägga till en begränsning. Vi vill att det ska existera ett A och B, så att A är lika med X gånger B, och greatest common divisor A, B är lika med 1. Den största gemensamma delaren. Så att vi har ett bråk på, så att säga, normal form. Vi har inga onödiga faktorer som är gemensamma för både A och B. Sen vill man vara lite mer noga, så kan man ju också tala om vad förväntar vi oss A ska ha för typ och B ska ha för typ. Så heltal, då skulle det betyda någonting i stil med existerar B. Ska vi se, B var där nere. Det kanske då är positiva heltal, alltså saker som är större än 0, menar jag. Och här kan det vara rimligt att begränsa sig till, eller vi behöver inte begränsa, vi kan ha hela Z, ett heltal bara, positivt eller negativt heltal. Så här har vi ett uttryck nu, en definition av ett predikat som att vi hade, vi skulle kunna bara skriva rationellt av X, men om vi inte uttrycker det på något mer konkret sätt så kan vi inte gå vidare i bevisandet. Men nu har vi eliminerat R och helt skrivit ut det i termer av enklare saker som likhet och den här egenskapen då att den minsta gemensamma nämnaren ska vara 1. Okej, om vi nu vill bevisa inte R av R, alltså vi vill bevisa att det här R som är pass kvadratet 2 inte är rationellt, så måste vi hitta något bevissteg som vi kan använda. Och det finns lite olika bevisvägar. Den som jag tänkte använda här är motsägelsebevis. Så anta motsatsen. Och då finns det en bevisregel som säger så här. Att om vi vill bevisa en egenskap, säg P. Ja, vi kan bara kalla P. Om vi antar... V
Vi vill bevisa icke-p. Vi vill bevisa att någonting inte är sant. Om vi antar att p är sant, eller så att vi kan visa att p medför någonting som är helt definitivt falskt, säg q och inte q. Om vi antar p och från det kan visa att q och inte q gäller, för vilket q som helst, alltså vi visar icke-p, vi antar p och vi visar något q och något motsats till samtidigt gäller, då kan vi sluta oss till att ja, p, antagligen att p var sant var falskt, och därför säger p inte uppfyllt. Så den här bevisregeln tänkte jag försöka använda för att bevisa det här påståendet. Okej, okay, så om jag ska bevisa det påståendet, då är p här rationellt lilla r. Och ja, vi behöver inte bestämma oss för qn. Vi kan räkna en stund och se om vi kommer att ha bra förslag från uttrycken på vad q skulle kunna vara. Så att det vi gör rent praktiskt för att använda den här regeln är att vi säger antag att r är rationellt. Så kom ihåg då att r är det ett sånt tal vars egenskap som egenskapen att s kvadrat är lika med 2. Ett sånt reellt tal. Så från att vi antar r av r så ska vi bevisa en egenskap och en motsatt egenskap. Och för att se vad vi kommer av den här så vet vi i alla fall att det existerar ett a och det existerar ett b och den här egenskapen gäller och den där egenskapen gäller. Så om vi antar r av r så vet vi plötsligt, vi kan liksom packa upp det här antagandet och säga aha, då har vi har dessa a, vi har a och b, så och här stod det med x, men vi vet nu då att a är lika med r gånger b. Och vi ser det. A b lika med x. Så bara att vi har antagit att r är rationellt gör att vi vet detta. Vi vet också någonting mer. Nämligen att r i kvadrat är lika med 2. Så frågan är, kan vi utnyttja kombinationen av att r i kvadrat lika med 2 och det som står här till att bevisa någonting som uppenbarligen inte kan vara sant? Så om man börjar med den enklare biten här och den här egenskapen här, om vi vill kunna kombinera dem, ska vi göra det genom att kvadrera båda leden i den här ekvationen. Alltså om det här gäller så gäller det också a kvadrat är lika med r kvadrat b kvadrat. Så det följer en implikation här. Så det är ett likhetsbevis, steg för steg. Vi vet, utan att anta någonting annat så vet vi alla vad detta. Vi vet vad r kvadrat är lika med. Så att vi kan förenkla uttrycket och se a kvadrat lika med 2 b kvadrat. Då har vi utnyttjat definitionen av roten ur 2. Och här har vi då en ekvation som vi har heltal och heltal och heltal. Vi har antagit att a och b, alltså typen på dem står här, att det är heltal och heltal. Och då vet vi plötsligt någonting mer. Inte bara en ekvation av reella tal, utan till och med en ekvation av heltal. Och då kan man använda saker som att högerledet är jämnt. Då måste rimligen vänsterledet också vara jämnt. Den egenskapen betyder att vi vet faktiskt att det existerar ett k. Så att a är lika med 2 gånger k. Det är kanske två steg fram, men vi vet att a kvadrat är jämnt. Och enda sättet för en kvadrat att vara jämn är om
talet är jämnt från början. För ett udda tal i kvadrat är udda, ett jämnt tal i kvadrat är jämnt. Så nu vet vi plötsligt något mer. Förutom att vi bara vet att A och B existerar, så vet vi att också att A är jämnt. Ja, men då kan vi expandera här och säga 4k kvadrat är lika med 2b kvadrat. Vilket kan förenklas till 2k kvadrat är lika med b kvadrat. Och här kan vi använda samma argument. Det här är ett jämnt tal. B måste också vara ett jämnt tal. Alltså det existerar något m, säg. Så att B är lika med 2 gånger m. I det här läget så kan vi börja angripa en annan del av vårt uttryck. Och det är det här. Vi vet nu att A är lika med 2k och B är lika med 2m. Det betyder att GCD av A och B är lika med GCD av 2k 2m. Ja, vi vet inte exakt vad det svaret är, men det är definitivt minst 2. Den största gemensamma nämnaren av två tal, den största gemensamma delaren av två tal som båda är jämna, måste vara 2 gånger någonting. Om vi flyttar den här linjen lite grann. 2 gånger GCD av K och M. Vilket också i sin tur måste vara något heltal. Så det här i alla fall är större än, vi kan säga så här. Det här är inte lika med 1. Så då har vi alltså kommit fram till genom förenklingar av de olika egenskaper vi vet. Att det finns ett A och ett B, de är jämna, de här satserna gäller. Så att nu har vi kommit fram till att GCD av A och B är inte lika med 1. Vi vet också att den är lika med 1. Så vi har kommit fram till någonting som har precis den här formen. Om vi kallar det här för Q. Så vi har kommit fram till det här nere. Att den här är lika med, eller är inte lika med 1. Det är precis not Q. Så det betyder att vi faktiskt har, givet att antaget P, visat att Q och inte Q båda två samtidigt är sanna. Vilket då inte är möjligt. Och då bevisregeln i klassisk logik säger att om vi har antagit P och visat något omöjligt, så gäller motsatsen. Så att slutsatsen att roten ur 2 är irrationellt följer av en sekvens av förenkling av de här uttrycken tills vi kommer till en situation där vi kan visa att vi har två påståenden som är motsatsen till varandra och båda två är sanna. Vilket då implicerar att det antagligen inte gjorde vara fel. Så här har vi då på något sätt övat på algebraiska förenklingar både på de matematiska uttrycken och på de logiska uttrycken och försökt använda en bevisregel. Frågor? Nej. Nu har jag inte skrivit kanske inte rent kanske, och ordningen kanske inte är helt uppenbar, men slutsatsen i alla fall är att det finns ett tal R som är löst mot ekvationen som är inte i mängden av de rationella talen. Då bara för att ta ett till exempel åt det hållet. Om vi nu vet att det finns alltså det finns ett annat påstående man skulle kunna vara intresserad av, och frågan är, påståendet är vad blir det då? Det finns rationella tal
irrationella talmålspotens är rationell. Så det här är lite diffust, så att det behövs här verkligen en logikbeskrivning av det. Men det jag menar är, det existerar x som är rationellt, och det existerar ett y som är rationellt, så att x upphöjt till y är, nej, sorry. Jag lyckas skriva, man ska inte stå för nära tavlan. Irrationellt skulle det vara. Vi börjar. Det existerar ett x, vi börjar bara så, och det existerar ett y, så att inte rationellt x och inte rationellt y och rationellt x upphöjt till y. Så ingen implikation eller något sånt, utan bara det existerar två tal x och y där varken x eller y är rationella, men den ena upphöjt till den andra är rationell. Det är som en sån egenskap som inte så helt uppenbart. Finns det sådana tal och vilka är de då? Och, men det är ett vanligt förstaordningslogikuttryck, så det är någonting som vi i alla fall, den är formellt definierad. Vi vet vad rationell betyder, vi har den här definitionen och så vidare. Så vi kan försöka fundera på möjliga sätt att bevisa det. Och det jag vill illustrera i det här fallet är att dela upp beviset i två möjliga fall. Så fort man har, alltså om du vill bevisa någon egenskap, något predikat, så antar man då i klassisk logik att det finns inget annat möjlighet än att den egenskapen antingen är sann eller falsk. Och om vi bevisar den i det sanna fallet och i det falska fallet, så har vi bevisat den i alla möjliga fall. Så att för att komma dit, det är ett sånt uttryck, så behöver vi först undersöka lite grann, få en liten intuition av vad som skulle kunna vara möjliga värden här. Så första frågan är, vet vi något tal som inte är rationellt? Har vi något exempel på x som vi skulle kunna sätta in här? För att testa om egenskapen verkar vettig. Tau. Tau, ja, det har vi. Men vi har just nu inte några lätt åtkomliga bevis för varför det inte är rationellt. Vi har ett bevis här för att roten ur 2 är inte rationellt. Ja visst. Vi skulle kunna ta vilket annat tal som helst, men då blir det svårt att säga något speciellt om egenskapen här. Om vi tar den enkla vägen och provar med roten ur 2, så är frågan, om vi vill bevisa att det existerar ett x och ett y, för att bevisa det så räcker det ju att säga att om vi tar det här x och det här y och så testar vi att egenskapen gäller, då är vi liksom klara. Det är liksom den trevliga sidan med existensbevis, att bara vi har ett exempel så är vi klara. Så vi kan prova, vi kan chansa och se om vi kommer den vägen. Så första försöket är, låt x vara lika med r. Alltså det är rätt som fanns där. Alltså roten ur 2. För då vet vi i alla fall att roten ur 2 uppe till 2, det är i alla fall ett rationellt tal. Så att ett irrationellt uppe till vissa tal blir rationella. Men tyvärr så måste vi ha ett y här som är irrationellt. Men vad kan vi göra då? Jo, vi kan säga att okej, vi låter y också vara samma tal. Och så testar vi vart det kommer. Så första försöket är, anta att både x och y är roten ur 2. Och då kommer vi här, okej, det här stämmer. X är inte rationellt, det här stämmer. Y är inte rationellt. Det är samma bevis. Vad gäller för x uppe till y? Så vi har x lika med y är lika med roten ur 2, och så säger vi då z är lika med x uppe till y, vilket är då r uppe till r. Och så undrar man, är det här talet rationellt eller inte?
Roten ur 2. Upphöjt till roten ur 2. Det kanske inte det vanligaste. Jag menar, typ 1,4 upp till 1,4. Det verkar inte som det skulle vara rationellt. Men man kan ju aldrig liksom vara riktigt säker om man inte bevisar det. Och här är det som är intressant då, är att även om vi inte vet vad som gäller här, så kan vi ändå gå vidare i vårt bevis genom att dela upp i två möjliga fall. Vilka två fall har vi? Jo, så det här är liksom proof by cases då. Fall 1. Rationell Z. Jag menar, antingen är Z rationellt eller så är det inte rationellt. Okej, om Z är rationellt, då är vi klara. Så om Z, fallet 1 är rationellt och Z gäller, då har vi bevisat satsen. Då, ja, gäller satsen med x lika med y lika med r. Okej, men om vi nu tar det andra fallet, fall 2. Jag menar, om det här gäller, då är vi klara. Men om det inte gäller, om Z är irrationellt, då har vi plötsligt utökat våran värld här av kända irrationella tal, som vi tidigare visste att roten 2 tillhörde. Att vi plötsligt vet nu att Z är också ett irrationellt tal. Om Z är ett irrationellt tal, då kan vi testa vad som händer om vi upphöjer Z till roten ur 2. Eller roten ur 2 upp till Z. Vi kan testa en annan lösning på den här. Så vi vet i alla fall, i det här antagandet, i det här lokalt här, så vet vi att Z inte är rationellt. Och då kan vi testa. Ska vi se, är det x lika med Z eller y lika med Z? Ja, vi kör på, så får vi se vad det kommer ut. Testa x lika med Z, y lika med r. Okej, vad händer då? Och då har vi alltså Z upphöjt till r. Vilket är R uppbyggt i R uppbyggt i R. Finns det någon räkneregel för upphöjt till som man skulle kunna utnyttja? Ja. R upp till R med R. En gång till. R upp till R gånger R. Okej. Ja, och den allmänna räkneregeln är väl då att om vi har A upp till B uppbyggt till C, vi ser att vi multiplicerar det här med sig själv C gånger, då är det samma som att multiplicera A med sig själv B gånger C gånger. Så att vi kan liksom flytta ner det här C en nivå. Så R upphöjt till R upphöjt till R är lika mycket som R upphöjt till R gånger R. Men R gånger R, vad är det? Ja, vilket är 2. Så det här är lika med R upphöjt till 2, vilket är, ja, igen då, 2. Så vad har vi bevisat nu då? Vi har kommit fram till att om Z är rationellt, så gäller påståendet. Nämligen R upphöjt till R är ett rationellt tal som är Z. Om det inte är rationellt, ja, då gäller också påståendet, fast med två andra tal. Nämligen Z och R. Och det här är ett exempel på ett så kallat klassiskt bevis, där vi har bevisat att någonting gäller utan att vi egentligen vet så konkreta svaret. Ja? Är det där nästan sista steget? Mm. Nej, det är den till den, eller? R gånger R upp i R upp. Ja, R gånger R här är lika med R upp till 2. Ja. Alltså R upp till 2 är 2 för definition. Ja. Ja.
Så att R är ett sånt tal vars kvadrat är 2. Jag hade kanske kunnat skriva roten ur 2, men jag erfarenhet säger att det är svårare att skriva roten ur 2 i mindre och mindre font. Så att, men visst. Så att vi har lyckats bevisa att antingen är det så att roten ur 2 upp till roten ur 2 är rationellt, eller så är det i alla fall irrationellt, och då har vi bevisat satsen i alla fall. Så det existerar par av rationella av irrationella tal där det ena uppe till det andra är lika med något rationellt. Sen vad man ska ha det till, det kan inte. Men det är ett intressant exempel på ett bevis där man delar upp. Man liksom bevisar, och kommer man fram till stället man inte vet vad som gäller. Och då kan man säga, okej, ja, antingen så är det sant eller så är det falskt. Och lyckas man gå vidare i båda de fallen, då är man klar. Så om man lyckas bevisa givet det antagandet och givet det antagandet, ja, då har man bevisat det i alla möjliga fall. Ja? Gäller det generellt? Med alla hittar. Gäller vad generellt? Alltså det där... Det här gäller generellt? Nej, alltså om man tar... kvadratroten av något helt tal och upphöjer det till det talet liksom. Du får testa. Just i det här fallet så kommer det ut väldigt enkelt genom att det blir just kvadrat och kvadrat, men det finns en massa intressanta satser om vilka tal som är rationella och inte, men jag har inte grepp till det. Så här i alla fall, det som var illustrerat var fallanalys, och det här är lite relaterat till det som jag sa förra föreläsningen, att om man ska bevisa något stort påstående så kan det hända att man kan göra vissa algebraiska förenklingar, som vi gjorde här. Algebraiska förenklingar och så vidare tills man kan göra några logiska förenklingar. Och sen kanske man fastnar någonstans. I det här fallet så blev vi typ klara med logiska förenklingar direkt. Men här så fastnade vi visste inte om det här verkligen var rationellt eller ej. Och då kan man istället göra någon typ av brute force och säga okej, okay, men det är antingen är det eller så är det det. Och så fortsätter vi att bevisa båda de fallen. Vi tar två delbevis som båda måste lyckas. Och lyckas de båda, då är vi liksom klara. Och i sådana bevissystem så är det ofta så att den behöver göra sådana. Den mutatorer är ganska envisa, så den kanske delar upp det i liksom 2-10 fall i slutändan. Och alla går ut i slutändan, så om den lyckas bevisa allihop så är det ju sant från början. Så det är på något sätt en brute force, men det är bara två fall. Liksom. Det är inte en miljon fall, så det är inte så mycket brute i den här force. Ska vi se. Nu ser jag skrev här. Limit over function. Ja, just det. Omväxling. Nu tar vi tillbaka till projektorn. Ja, det är Emax här, men det var inte det jag tänkte använda just nu, utan nu blir det faktiskt något så ovanligt som slides. Det här är då ett exempel för att knyta in det som är lite grann temat i kursen allmänt sett. Ta en snutt mattetext och försök liksom bena ut vad det egentligen står där. Det var väl kan jag säga i någon mening gjorde vi det här också. Roten ur 2 är rationellt. Vi skulle bena ut det. Här är ett lite större uttryck. Definitionen av gränsvärde. Så det här är taget rakt ur Adams and Essex, en klassisk, eller ja, en sån här stor koloss, 1000 sidor, första analysbok. Samma bok som appendixet som jag tog om komplexa tal förra veckan, bara så att vara konkret. Så här står det definierat. We say that fx approaches the limit L as x approaches a, and we write, okay, limit, så vidare, if the following condition is satisfied. Så orsaken jag visar det här nu är att här är det uppenbarligen lite logik involverad. Men det är en liten klurighet som jag vill liksom fånga upp. Så, vad står det då? För varje epsilon större än 0 så ska det existera en delta större än 0 som kan bero på epsilon. Sådan att om 0 är mindre än avståndet mellan x och a är mindre än delta, så det är liksom begränsat mellan 0 och delta. Då hör x till f's domän, alltså f är definierad för x, och avståndet mellan f av x och l är mindre än epsilon. Så på något sätt stänger man in
värdena på x i ena änden och värdena på y, om vi säger f av x lika med y i andra änden. Om det gäller för alla möjliga epsilon, alltså jag kan säga vi vill ha en miljarddel här, så finns det något delta som är så litet att funktionsvärdet kommer att hamna så nära L, alltså en miljarddel från L. Och det är det som är definitionen på gränsvärde. Det är en sån här typisk sak, 1 genom x. Gränsvärdet om man går mot oändligheten av x, så är det värdet 0. Ja, nu hade vi gjort sig gränsen mot x går mot a. Då, men, ja. Den typen av exempel. Så om man nu försöker liksom skala bort alla orden, så får man någonting sånt här. Så det här är en notation, den här första, om gränsvärdet, definition, den ska gälla, och så här är någon slags logik då. Om för alla epsilon större än 0, för alla delta större än 0, sådana att det här gäller, så ska x, här har jag skrivit en notation för domänerna på f och x ingår i den. Men annars är det bara ett, huvudsakligen ta bort text och översätt for all till ja, alla tecknet. Så den transformationen är en ganska viktig transformation om man vill kunna verkligen resonera om en matematiktext eller en annan formell text. Men det finns vissa saker man behöver vara försiktig med. Så om vi då går ett steg till och försöker göra en definition av ett predikat med tre argument, lim. Jag kanske ska förresten nämna här först. Den här notationen, lim x går mot a, f av x lika med. Det här är ett sånt där exempel på att egentligen det man är ute efter är att funktionen f har en egenskap. Men man har inte riktigt standardnotation för funktionen i sig, utan man pratar om värdet på funktionen när man applicerar den på x, när x går mot a. Alltså, men egentligen det är funktionen f som är en intressant input till lim, a och l, och inte liksom där x är bara lokal variabel i den här definitionen. Så det, den steget har jag tagit bort här. Jag har sagt ett trestället predikat som kan alltså vara sant eller falskt av ett visst a som är punkten jag vill gå mot, ett visst f som jag vill se om den har en gräns, och l som är kandidaten på gräns. Det är sant eller falskt, och här är jag liksom då tagit bort de flesta mellanslagen på förra sliden. Så första raden säger att det ska, för alla epsilon ska det existera delta, så att något predikat p av epsilon delta gäller. Och det kan vara väldigt ofta vara så att det är bra att hitta på namn på deluttryck, i det här fallet p, för att det blir som för många nivåer, så många existenskvantorer eller saker att hålla reda på annars. Okej, okay. Och så har vi då p, en liksom ett predikat med två argument, epsilon och delta. Och det här är dess definition. Och då är frågan, är det någonting som är konstigt med den definitionen? Är det någonting som inte riktigt fungerar? Har ni några förslag? X och alla. Ja, x. Var 17 kom x ifrån? Så om man hoppar tillbaka, så stod det någonting om x här. Alltså det kommer ju inte från den här texten. Det står liksom, för varje epsilon det existerar ett delta, så att, och så brup. Här har man alltså implicit, helt utan att säga det, introducerat någon slags kvantor över x. Men det står inte riktigt vilken. Så att vi måste på något sätt komma fram till, hur ska vi binda x i det här uttrycket? Men det är i alla fall intressant att om man försöker definiera det här, så kommer man ganska snabbt fram, man ser det från programmeringsögon, att jaha, men vi har en odefinierad variabel x här. Det kan inte gå bra. Vi kan ju inte liksom avgöra sanningsvärdet på den här om vi inte har x bundet någonstans. Så vad tror ni? Ska det vara alla x eller ska det existera x? Vad är det för slags kvantor som man skulle lägga till här? Ja? Alla x. Ja. Och det jag gör då är att jag lägger in en nivå emellan. Jag säger att egenskapen för epsilon och delta är att för alla x så q gälla för epsilon delta och x. Och sen q har då x bundet. Q är ett trestället predikat på ett epsilon, ett delta och ett visst x.
Så nu har jag fått någonting som man kan liksom resonera med. Nu har jag fått ett verkligt logiskt uttryck. Innan så var det ett textuttryck som var lite oklart. För att så det finns konventioner, men om man inte har skrivit ut det explicit så det blir väldigt olika logiska värden på det här om det står för alla x eller det står existerar x. Ja. Så, var försiktig med räckvidd och när man binder saker och ting. Jag tänkte att jag hinner på ett par minuter visa ett exempel till, även om det mer hör till nästa vecka. Bara för att motivera, varför pratar vi om gränsvärden? Jo, för det är väldigt ofta så kommer ju nästa steg då. När man har introducerat gränsvärden så börjar man prata om derivata. Och det här är en klassisk definition. De säger att derivatan av en funktion f. Och notera, här har de faktiskt lite typer med i definitionen. Det är inte alltid det är så. Men här står det att derivatan av en funktion f, det står inte parentes x. Det står verkligen en funktion f. Så det är bra. Men det står att det är en annan funktion, f prim. Och sen definierar de den funktionen applicerat på x då. Men det är intressant att se i alla fall att derivatan här definieras som någon slags operation som tar en funktion till en annan funktion. Så frågan är, vad har derivatan för typ? Det är ju egentligen presentationmode här, men jag får plats med lite hörn här. Alltså, det är också frågan, vad är derivata för någonting? Ja, jag ska säga, det lilla toppnivå, det lilla primtecknet där, det är väl det som är derivatan. Ofta så brukar jag skriva så här istället, att d av f, det är det som är f'. Så att man har ett namn på den. Så frågan, vad har d för typ? Så notera här att man skriver ut att det tar en funktion till en funktion, men man skriver egentligen, man ger inget namn på derivata konceptet förutom det här postfix-primet. Men om vi nu kallar den för d, har du några förslag på en typ? Så den tar in en funktion och ger ut en annan. Det är precis vad du sa, tror jag. Ja, sen är bara frågan, vad är det där och där och där? Va? Och här finns det många olika val. Alltså det är väldigt implicit i den här definitionen. Det står inte att ta en funktion, men det står inte egentligen funktion från val till val. Vissa saker kan vi sluta oss till. Och det är att det måste finnas plus och minus delat med definierat på den här typen. Annars blir det lite besvärligt. I alla fall ska plus finnas definierat på indatan. Och delat med måste finnas definierat på utdatan. Så det här måste gå att dividera, det här måste gå att addera. Men om vi vill, bara för att få något konkret här, kan vi säga real till real och real till real. Så huvudsaken här är inte exakta de deltyperna, utan det är just den här grejen att derivata är någonting som tar en funktion till en funktion av samma typ. Du ser, har man en real till real här, eller man har real till komplex, så blir det real till komplex där i slutändan också. Och det är en sak som inte brukar skrivas ut i matteböcker särskilt ofta, men det kan vara väldigt nyttigt att ha i bakhuvudet när man försöker förstå olika definitioner, särskilt när man kommer till derivater av funktioner av flera argument och sådana saker. Okej, jag ska bara säga någonting mer som står på sliden då. Här har jag gjort en lokal definition. Jag har sagt att derivaten av f i punkten x, och så använder jag den här lim som var på förra sliden, så lim at zero av g. Alltså när jag använder gränsvärdesuträkning och gränsen är noll. Men det intressanta här, att det är inte gränsvärdet av f som vi är ute efter. Utan det är gränsvärdet av g. Här är f och x helt fixerade. Vi har samma f, vi använder den två gånger, det är bara h som vi varierar. Så vi utnyttjar, så skapar en ny funktion g.
som vars gränsvärde vi är ute efter. I noll. Och då har vi samma slags problem här som vi kan prata om efter paus. Var binds f? Var binds x? Det är lite för mycket fria variabler här i den här definitionen. Alltså g har ett h som argument, men f och x då. Men det kan vi ta efter paus.